Ett år var befolkningen i Sverige 9.858.855. Året efter hade folkmängden ökat med 1,5%. Hur många personer översteg då folkmängden 10 miljoner? Ska vi titta. Så förändringsfaktor är lika med nytt värde dividerat med gammalt värde. För att få nytt värde, vi måste multiplicera båda led med gammalt värde. Den här blir 1. Så nytt värde är lika med gammalt värde multiplicerat med förändringsfaktor. Gammalt värde är ju 9.858.855 multiplicerat med förändringsfaktor. Den har ökat, så har vi 1,015. Så 1,5% är lika med 0,015. Plus 100% blir 101,5 i decimalform. 1,015. Och sen vi kan bara ta fram vår miniräknare och räkna ut den. Så har vi 9.858.855. Jag multiplicerar med 1,015. Så fick vi 10.6738, ser vi. Så 10.6738. 738, så översteg med den här då. 6738 personer.